Vi ska nu ta och prata lite grann om lager i Flash. Framför mig så har jag öppnat en liten bild som vi har här, och om vi tittar på Pluto och på lejonet här så ser det ut som om lejonet är lite framför Pluto. Anledningen är att på mittendelen av bilden här så kommer delar av lejonet framför Pluto. Om vi vill istället ge intrycket av att Pluto är framför, så skulle vi kunna trycka på Pluto och gå upp på Modify, Timeline, Modify Arrange och Send Bring to Front. På det sättet så ser det ut som om Pluto befinner sig framför tigern, och vill vi byta på det där igen så skulle vi kunna göra på det andra sättet. Det sättet som jag brukar göra på. Vi klickar på objektet och så högerklickar Arrange och Bring Forward. Vi skulle också kunna ta och flytta tillbaka han genom att säga Arrange, Send Backward. I bilden så har vi även en bakgrundsbild som vi ser här. Om vi skulle ta lejonet och en gång till säga Send Backward eller Send to Back, så försvinner lejonet helt. Jag tar då Ctrl-Z där för att ångra det där. Anledningen är att vi har flera olika objekt som ligger i olika lager i den här bilden. Vi har bakgrundsfärg, vi har Pluto och vi har lejonet. Vi kan ändra vilken ordning de här ska uppträda i med hjälp av att, precis som vi gjorde, skicka saker och ting framåt och bakåt. Men det är inte på det sättet som vi vill arbeta. Vi vill istället använda lager. Om vi tittar nere på tidslinjen här så har vi nu saker i ett lager som heter lager 1. Faktum är att när ni sedan börjar göra animationer och liknande så kommer ni att märka att man måste till och med använda lager. Så det är lika bra att lära sig det där med lager tidigt. Vi kan på ett ganska enkelt sätt sortera upp de här komponenterna som vi har och lägga dem i olika lager. Vi klickar någonstans på pasteboarden och trycker kommando A eller Ctrl A. Det gör att vi markerar allt som finns på skärmen. Och sedan så kan vi högerklicka på något av de markerade områdena och säga Distribute to Layers. Alternativet skulle vara att trycka bort det där. Alternativet skulle vara att markera allt på Modify-menyn under Timeline, säga Distribute to Layers. Vi trycker på det där nu och vi ser vad som händer här nere. Flash har nu skapat en del olika lager åt oss. Vi har lager 1, Pluto, lejon, elefant och bakgrund. Bredvid lagrets namn finns det lite olika saker som vi ska prata om alldeles strax, och ute på självaste tidslinjen finns det fyrkanter. Den översta fyrkanten här är vit. Det betyder att det inte finns något objekt i det lagret, alltså lager 1 innehåller ingenting. Vi kan ta bort det där lagret genom att markera lagret och trycka på pappershinken. Då har vi tagit bort det lagret, och det som vi har kvar är de här fyra lagren. Tre lager med olika djurbilder och ett lager med vår bakgrund. Låt oss säga att vi vill ha en liten text på den här bilden också. Vi trycker på textverktyget. Väljer någon lite roligare färg. Vi kan ta en röd färg. Och så skriver vi in lite text här. Välkommen till djuren, skriver vi. Den här texten som vi nu skrev
skrevs på det lagret som var markerat här. När jag skrev texten var det Pluto som var markerad, så den här texten landade i lagret Pluto. Men naturligtvis vill vi inte ha den här texten i lagret Pluto, vi vill ju ha den i ett eget lager. Vi gör som så att vi markerar den där texten, och på tangentbordet så tar vi och trycker kommando shift x, eller vi kan gå upp till edit-menyn och säga cut, ctrl x för att klippa ut det där stycket, och vi kan nu skapa oss ett nytt lager. Vi kan döpa lagret till texten, och med markören på lagret texten så kan vi nu välja att klippa in den här texten som vi hade. Det gör vi med hjälp av Ctrl V. Som ni märker nu så landar inte den där texten på det stället som jag ville. Jag tar och trycker på Ctrl Z för att ångra det där steget. Jag vill ha den här texten på precis det stället där jag klippte ut texten ifrån. Under Edit-menyn finns det någonting som heter Paste in Place. Shift-Ctrl-V. Shift-Ctrl-V gör nämligen det att den kommer ihåg vilken position på skärmen som vi klippte ut någonting ifrån, och när den sedan ska pasta det här så pastar den in det på exakt det stället som vi klippte ut ifrån. På det sättet så kan vi flytta ett objekt från ett lager till ett annat. Det här är ganska vanligt om vi drar någon bild till eller från biblioteket, scenen, så kommer det garanterat att hända att vi råkar och placera saker i felaktiga lager. Därför är det jättebra att veta hur man gör för att kunna pasta in saker på precis det stället där man klippte ut dem ifrån. På tidslinjen här nere så finns det några olika knappar. Den första pricken här betyder synlighet eller inte. Vi kan klicka på den första för att stänga av synligheten på det lagret. Vi kan dessutom trycka på det här ögat där uppe för att toggla mellan synligt och inte synligt på alla lager. Nästa är hänglåset. Hänglåset betyder att om jag nu har satt hänglåset på texten så kan jag inte flytta på texten. Som ni ser flyttas något annat istället. Det där blev lite tokigt, så vi Ctrl-Z-tar det där. En typisk sak som vi vill låsa är ju bakgrunden. Den ska inte flytta på sig, i alla fall inte i dagsläget. Så den sätter vi hänglås på. Det gör att jag inte kan dra i bakgrunden. Jag trycker och drar, men det händer liksom ingenting. Anledningen är att den där är låst. Texten å andra sidan, texten kan jag flytta omkring ända tills jag trycker på hänglåset, och därför låser texten, vilket gör att jag inte längre kan ta tag i texten och dra. På samma sätt så fungerar hänglåset där uppe, att du kan låsa alla lager, och nu kan vi inte röra något lager. Troligen vill vi ha bakgrundslagret låst. Man kan även i lager vad det gäller tidslinjen skapa sig kataloger, och det här är någonting som ni garanterat kommer att vilja göra. Just nu så kanske ni bara har några enstaka objekt på era tidslinjer, men allt eftersom projekten växer så är det inte konstigt om man har tiotals eller hundratals lager i sin tidslinje. När det händer kommer du vara mycket lycklig över att du valde att dels namnge dina lager bra och dels hade ordning på dem. Eftersom vi har tre stycken bilder här, tre stycken lager innehållande djurbilder, så tycker jag det låter på sin plats att trycka på katalogen, eller trycka på den här knappen som säger New Folder. Vi skapar oss en ny katalog, dubbelklickar på den för att byta namn och kallar den för djurbilder. De djurbilderna vi har är ju elefanten, lejonet och Pluto. Vi kan helt enkelt markera de här bilderna, eller så kan vi via gränssnittet här uppe markera saker och ting
och dra in till rätt katalog. Jag markerar nu de här tre bilderna och lägger dem i djurbilderkatalogen. Jag har nu en katalog som heter djurbilder innehållande de här tre sakerna. Jag kan, eftersom nu detta är en grupp av saker, tända och släcka synligheten för gruppen eller låsa och låsa upp synligheten för den här gruppen. Jag kan dessutom veckla ut den och titta på de ingående delarna och ta bort synligheten på kanske bara den ena bilden. När ni får större projekt så kommer ni definitivt att behöva använda er av både kataloger med en snygg struktur på er tidslinje och dessutom kataloger med en snygg struktur i ert library. Det här är två jättebra tips som jag hoppas att ni lyssnar på.